Här har vi ställt och parkerat cykeln tidigare. Nu, sisådär ett år senare, är det dags igen för att det visar sig att pizzerian på Lundavägen har fått rättigheter att servera alkohol. Igen! Vår magiska lista, den är en sån jävla guldbringer alltså. Ja, verkligen. Riktigt härligt att se. Och du? Ja. Det här är min kvarterskrog. Det har blivit din kvarterskrog. Ja. Det är härligt att se också. Lundavägens pizzeria. Ja, precis. Ditt gamla, du har också varit här. Ja, men det har ju varit. Ett par pizzor har man fått i sig. Ja. Så att vi ska in och beställa en stor stark. Kolla läget. Jag stack in huvudet innan. Där satt en ensam själ, men en falcon. Ja. Säg vilket som är bäst bang for buck här. Ja, men precis. Detta är ju jakten på Malmös bästa sunkpub. Avsnitt har jag tappat faktiskt. Ja, jag med. Men alltså, där finns så mycket att hitta. Så vi ska in här. Stor stark. Glöm inte din jacka där sen. En två stora stark. De billigaste du har. Oj. Du, vi fick bordsservering till och med. Ja. Det är inte en sunkpub. Fatet var slut. Fatet var slut. Jag sa bara till att vi sätter oss där ute. Kom de ut med ölen? Halv liter för 40 kronor. Nej, 50 kronor kostar den. Ja. Det är ett bra pris. Ja, alltså, absolut. Det är fat 21. Det är där jag tycker man ska ligga. Mm. Smakar fredag dessutom. Fan vad härligt. Vad är klockan? Klockan är så mycket som 11:54. Oh. Vi var inte de första som högg en stor start. Nej, det. Serveringstillståndet var från klockan 11 på förmiddagen. Ja, det är gott. Ja, då känns det ändå som att då är det ok att ta en stor start. Vad hände sist vi var här? Ja, men då var det ett ägarskifte som var på gång. Ja. Så då hade vi låst cyklarna, hoppa av. Och sen så visade det sig att nej, hade de inte serveringstillstånd. Nej, de hade bara folköl just i det skiftet. Ja, det var lite synd. Men här är ju likt Sallrupsvägen en trafikerad gata. Det kan man lugnt säga. Och här är ju, detta är väl det sista rödljuset innan det är fritt blås bort till Sydsvenskan och nästan hela vägen bort till Arlöv. Segervång och allting. Så både jag och Tim har bott i huset här bakom. Lundavägen 40 har vi båda bott i. Svitt lägenhet alltså. Du har bott i Lundavägen 37. Ja. Jag håller till på Sarvisvägen just nu, så det här är verkligen hemma för mig. Ja, men faktiskt. Så här kan man ju uppleva ett och annat varvstopp om kvällarna också. Oh, yeah. När de drar iväg. Nytt nu för Lundavägens pizzeria är ju att de har fått till den här utsvängen. Ja, men det är lyxigt. Med två bordplats för, jag skulle säga, 6 personer om man vill. Ja, ja. Så 12 platser på utsvängen här ut mot Lundavägen. Och titta på fina bilar. Kommer se att till exempel en Renault Clio. Detta här kan jag säga, om man vill göra ett riktigt koncentrerat strögagille. Ja. Så kan man köra Värnhems där uppe, pizzerian där. Värnhems pizzeria, ja. Lundavägens. Nu har Nassau bytt namn till Backarnas krog. Ja, ja, ja. Mycket trevliga namn tycker jag. Och sen Mässingshornet. Fy fan du, det är knappt att man hinner dricka upp innan man ska till nästa. Nej, herregud. Du, en gång så när jag gick in här och om jag åt här eller om jag köpte med mig pizza eller tog en öl. Då var det ett gäng som stannade mig och de hade kört sitt strögagille. Kirseberg Segervång edition. Ja, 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 just de det. De hade ju varit borta på Twins, ja, tror jag. Och sen så varit här uppe på Mässingshornet eller Nassar då. Ja. Och sen Lundavägens pizzeria. Ja, fy fan. Det som blir lite tråkigt med strögagillet här är ju att du har en lång jävla gata bara. Där är liksom inte så mycket finesser som kan göras i var man går. Nej, just det. Men det här är hemma för mig, Lundavägen. Stannar fyran där, Östervärns hållplats. Precis här bredvid, jag kan bara filma lite snabbt så kan ni se. Brilliant Beauty, en frisörsalong.
Klippning, plocka, makeup, färg, slingor, keratin och proteinbehandling, mikrobladning, Olaplex, fristående behandling. Ligger precis bredvid Lundavägens pizzerias. Ägaren gick precis förbi, haltade förbi efter en operation här. Han sa det att han har planer på att ta över den lokalen också, slå ut en vägg, utöka uteservägen. Åh, oh, för fan. Sluta. Mm. Man blir knäsvag när man har sånt. Ja, men faktiskt. Då kan man ju ha... Det blir ju lång uteservägen. Kanske till och med förbi elskåpet där då ju. Ja, ja. Det är fast ståbord där. Elskåpet blir ju sånt ståbord. Ja, ja, visst. Mingel, vänta på plats på uteservägen. Ja. Da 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 da. Den är med. Är det dags? Ja. Du, 110 kronor för pizzabuffé. Ja. Det är bra. Ja, men det är bra pris. 50 spänn för en halv liters. Det är bra. Mm. Utöka, utservering. Åh, gud vad trevligt. Ja, exakt. Nu luktar det riktigt gott. Nu skulle det funnits lukt-tv. Vad luktar? Jag ska ta och... kisilera. Yeah. Så att vi har skippat den här spionkameran som Jockeborg kallar den, utan vi har våra nya mobiltelefoner. Ja, det är bättre. Du, det här känns faktiskt väldigt, väldigt nygjort. Så fräscht. Superfint här ju. Grått toalettpapper. I like. Det här är kanon. Mycket, mycket bra. Nästan för fräscht. Då får man nästan säga att det är minus direkt, eller hur? Ett och två och nu. Du, nyrenoverat och fint. Det är inget att klaga på. Nej, det är nästan minus direkt. Varför fräscht och fint där inne. På toaletten i alla fall. Ah. Men du... Jag ligger dåligt på dig, för ja. Fan. Nu är det dags. Vi ska ta och cykla bort till Caroli. Jajamän. Det finns ett ställe som heter Tre Vänner. Som vi ska prova nu. Vi ses där. Är det hit med maskott i Askelea? Korsningen mellan Norregatan och Stora Kvarngatan. Ja, men här ligger en sån riktig, ja men sån, god pizzeria känner ja. Stor uteservering som fan. Ja. Och Tre Vänner heter stället. Ja. Och vi ska in dit. Ja. Det är nästa ställe i jakten på Malmös bästa sunkpub. Ja. Oh. Jag börjar bli lite nödig också nu. Du, jag med. Jag gick in och tvångskissade på Lundavägen, men helvete vad det trycker på. Jag hittade min gamla jeansjacka med den. Så kvar. Du, det där. Ja. Är det en sån som man får om man har varit betalande medlem på Arga Skånska Män i 2 år? Du, det stämmer superbra. Jag har inte varit tillräckligt länge för en kaffemugg. Nej, 5 år är det då alltså. Ja. Nej, det var nog bara personal. Helvete vad stort! Mysigt här, du. Ja. Men det är bara lummigt och härligt. Tjena. Tjena. Vi vill ha 2 stora starka. Hej. En slags. Slå småsarna. Ja, duvor. Men fan, detta känns ju svinmysigt. En öl in. Nej, men alltså det var inte det jag trodde när jag gick förbi här då, en dam med barnvagn. Nej. Så kände jag bara så, ah, men det här är en pizzeria. För då tror jag fan inte uteserveringen var i fullt blås. Nej. Så det gick jag nog bara här rakt förbi. Mm. Men det här är ju... Alltså det här är ju skitstort ju. Det är mysigt under träd också. Ja, det blir det ju. Du, vad hände med... priset. Han justerade det, han sa att ni fick rabatt. Ja, men du, det är klassisk. 55 kronor, ja, men det är ju fan samma pris som det är. 55 ja, kronor. Ja, vi fick en halv liter. För 2 Falcon. Men ja. Han tog staropramen till oss. Alltså, ordinarie är 55 ja. Kronor för en 0,4. Men nu är han 0,6 i detta glaset kan jag säga. För samma peng. Du, fy fan. Du vet, vi har snackat om bjudbrickan på, med rullarna. Just det, just det. Nu har vi kameran. Ja. Väldigt bjudcentiliter. Här alltså,
Här blir en sån... Wow! Oj du, det var de centiliterna. Du, det är därför den. Jag tänkte bara, varför ligger han jävla binda här under? Men det var ja, ju men fan... det var jävligt dumt att sparka ut den bara för att du tyckte den inte hörde hemma. Titta här nu. Det känns... Man sitter väldigt skyddat här också. Mm. Malmö som är en sån blåsig stad. Är inte här? Nej, fan här är en riktigt härlig tunnel. Mm. Super ju. Skål! Åh, det skulle varit en dödskalle. Du är nästan på att det är det. Ja. Fick vi Starro? Ja, kung kunde det varit. Istället, ja. Som på där. Vad heter den? Asian House? De kör kungen på bok ju. Just att temperaturen är så jävla perfekt. Solen tittar fram. Det var ett oerhört lugn som kom över oss. Ja, ja. Alltså... Här försvann livets bekymmer på den här ganska väl tilltagna utserveringen. Just idag i alla fall. Vi har haft en regnig sommar ju. Ja, detta är ju vår första arbetsvecka. Mm. Veckan efter Habba stuga. Mm. Och nu kom sommaren. Mm. Folk kan säkert gissa vilken vecka det är vi är i nu också. Vilket ja. Datum och sånt, 25. 25 augusti är det idag. Ja. Det var mysigt. Ja, fy fan. Och prislappen under tillbud, 55 kronor för 40 centiliter. Det är väl helt okej, rimligt. Bättre bang for buck på Lundavägen, men ni såg ju hur vi satt där. Ja, ja, visst. Lundavägen och blev helt sönderblåsta i öronen av trafiken. Så det är ju stor skillnad så, med ambiansen här. Känns nästan som om man sitter på en innergård. Alltså man får lite den feelingen. Ja, vi är, nu är vi ju, vad heter det, bron där borta. Palebron ligger där borta. Karolen ligger där borta. Vi sitter liksom innanför kanalen här nu. Ja. Supermysigt. Tre vänner. Stora Kvarngatan. Norrgatan. Österportskolan ligger där. Ja du. Fantastiskt. Mycket bra. Vilket avsnitt. Du? Oh. Vi gnällde ju på att vi var så... Oh, jävla spindeljävla. Gnällde ju på att vi var så pissnödiga. Så jag får gå in och ta recensionen. Ja. Vi ska hitta upp lampan nu också. Är det dags för den? Den ligger ju här nere. Där. Nu jävlar. Så så. Så så. Lycka till. Ja, men det här är väl en fin toalett. Här var... Märker ni det? Jävlar vad dämpat ljud av plattorna i taket. Ingen graffiti. Inget klotter. Automatisk sån här sensor. Till lampan har någon jävla stans. Men var fan var den? Såklart, den sitter i lampan. Vad dum jag är. Det blir svårt att köra med den här ju. Det kan jag säga direkt, att det känns lite farligt att ha toalettpappret där bak, va? Men lite blommor, lite sånt fint här i hörnan. Här finns vi inget att klaga på. Alltså, superfräscht. Verkligen jättefin toalett. Mm. Det kändes så sjukt dämpat i ljudvolym när man kom in där också. Bara för att det var lite lägre tak och såna ljudisolerande plattor. De har tänkt på liksom ljud. Ja, men ja, överallt här. Ja. Så hade de verkligen ut en sån bed vi kan ligga på att vi somnar på. Ja, här är så jävla zen här. Mm. Ja, men det var inget att klaga på, absolut. Alltså, det är automatisk lampa när man kom in. Som bara... Plus eller minus direkt skulle säga på ett alltså, jag hade ju ändå velat köra en check med lampan. Och det blev dålig täckning för att det blev upplyst. Mm. Inget att klaga på överhuvudtaget. Mysigt ställe. God tvål också. Det är många minus egentligen ur sunkpubs Ja, det blir det. Men det känns som att så här efter sommaren och sånt så måste man ändå... Man måste mjukstarta. Ja. Man måste glida in i det. Tre vänner är inte dumt stopp. Nej, fan jag... Jag gillar detta. Det var mysigt. Gled upp på en sån här en
ett av dina favoritställen i Malmö nu? Ja, men nästan på. Alltså, mm. Känns som det är nära till så mycket. Mm. Tänker om man under Malmöfestivalen kanske, tar en öl här. Man ska spela bol med vänner borta på bolbaren. Man är verkligen grunda här, för då måste vi indyra öl på bolbaren. Ja, exakt. Man får vara lite smart i sån här lägen. Mm. Ta passfoto, kan man sitta här och ta en sån, går man bort till polisen sen. Mm. Men så här är det va. Om ni gillar vår serie där vi letar reda på sunkpubbar i Malmö. Och nu har vi börjat sprida oss utåt i Skåne också. Ja visst. Vi har varit i Ystad. Vi har varit i Sjöbo. Ja. Så lämna gärna en like på videon och prenumerera på kanalen. Mm. Och är det så att du känner till någon riktigt sunkig bar eller någon restaurang eller pizzeria någonstans i kanske Malmö eller i krokarna, så lämna en kommentar så ska vi göra vårt bästa för att ta oss dit. Och sen, om man vill stötta till lite, så finns ju slask.gg med vår merchandise som jag och Tim tar fram. Vi beställer den, allt. Vi tillverkar det, vi packar det, vi skickar det. Yeah. Allt från vårt kontor. Bra grejer är det alltså. Oh, ja, verkligen. Så... det var det hela. Vi tackar och säger hej då. Dryck upp det där. Du, det ska... Men här, ja. Här är för lugnt alltså. Ingen stress. Det är lugnt. Visst, det är sånt. Hej då.